ute! Horunge! Mamma! Har jag ett jävla knyst där utifrån? Så ska jag slå ihjäl morsan in! Fattar du det? Thank you.
Den där snubben som jag raggade upp i helgen. Mm. En riktig färsking, förstår du? Han pröjsade inte för bio. Han vågade inte ens hålla mig i handen. Tre drag och skulle gå fan direkt. Han kanske var blyg. Han är inte som du. Blyg my ass. Ska vi dra till hennes? De har värsta söta trosorna där. Nej. De har värsta söta trosorna där på hennes marts. Vi drar dit, va? Vad fick du luft ifrån då, din jävla svennebön? Passa dig lilla fitta innan jag slår in pannbenet på dig. Men fan tror du snackar med? Du ser inte ut av någon stak i alla fall, din jävla tönt. Kom igen, kom igen. Vad fan tror du, lilla fitta? Nörd. Någon som kan hjälpa till här. Shit, vad skraj jag blev. Här, lang hit den här. Ja, försiktigt, försiktigt. Vänta, vänta. Lugn. Vem vaknar då? Len. Bängen, kom. Jag grälar annanstans i slaget, det är lugnt, Jocke. Det är lugnt, du kan sova i mitt rum. Det är lugnt där. Det är ett litet jack. Men jag ber din morsa plåstra om det där. Det är bra. Det värmer i hela kroppen. Ja, förresten, det är slaggar här ikväll. Tjoga, tjoga, tjoga. Jo, jag sa det är slaggar här ikväll. Jag är i 8-10 och jag stiger upp på bergen. Och så hoppar jag på. Vem har stått din Armani-tröja? Jag vet inte. Tror du inte jag känner att det luktar klister här inne? Sara, jag hoppas du inte har sniffat igen. Nej. Har du sagt åt att lägga av med sån där skit? Man blir fan helt dum i huvudet. Jocke, jag lovar, jag har inte alls sniffat. Jag...
Det var Kenneth uppe vid kiosken. Han så tvingade Petra att antingen skulle hon sniffa klister eller så skulle han skjuta in lite hors. Du menar hors? Hors. Hörru, nästa gång du får problem med den där snubben, hälsa att Jocke ska skära halsen av honom, okej? Okay? Hallå, jag klarar mig själv, så. Ja, jag ser det. Och nästa gång du rör mina tröjor... Du har ju så många. Ja, vad fan är det här nu då? Vem är det som ligger i min säng? Han är ju utslängd. Det är typa grannen. Han har problem med spriten, stackarn. Varför ber han lägga sig i min säng för? Du kan väl be han lägga sig till jävla sopnekastaren här hemma istället? Vad sa du, lille? Skit på dig, fan. Ja, ni får röra på er. Vi ska lägga oss. Okej. Okay. Jag vill inte kolla färdigt. Kom då, Petra. Kom. Ja, nu får du fan vakna. Ja, ut med det för fan alltså. Jävla stort. Kolla vilka jävla patter du, kolla in. Det här är silikon. Det ser man. De är stenhårda. Men det jag undrar, det är vem som sätter på de där tjejerna sen också. De som har pengar. De som har cash. Den här klockan var rätt tung. Patek Chili. Nej, Patek Philippe heter det. Jaha. Alex har en sån där svindyr. Han har väl ingen klass. Den där jävla fullgubben. Skulle kunna skära kuken av honom. Det är sant. Borde fan vara skottpengar på sådana där jävla luffar. Ja, jag använder mig frivilligt i alla fall. Herregud, himmelske fader. Vi bekänner att vi är tyvärr arma, eländiga syndare. Och att i oss är intet gott. Till vårt hjärta, kött och blod. Genom synden så fördärvat att vi för den onda begärelsen aldrig kunna fria vara. Därför, kära fader, ber jag vid dig att du förlåter oss sådana synder. Och det... Jocke, du är sen. Åh nej, är det live show? Fan, har vi missat mycket, nej? Nej, han har precis börjat hälsa upp sig. Ja, det var palmsöndagen efter tillfällighet i den svenska psalmbok. Är det någon i klassen som kan någon psalm utan till? Magistern, om inte vi börjar med en seriös lektion, då kommer jag skvalla till rektorn. Käften på dig. Ja, sluta. Nu tar vi det lite lugnt, va? Hörru, Jan Banan, kan inte du göra som du gjorde på skolavslutningen? Strippa lite för oss istället. Ja! Okej då. Sedan öppnade jag ögonen och där stod jag. Mm-hmm. Långt ljus hår och vackra ögon har äntligen min drömprins uppenbarelse. Hey. Tja, ser jag. Vad fan gör du? Jag öppnade ögonen och såg in i hans. Och jag var förlorad i kärlekens underbara. Men vad fan är det här? Han tog min lilla hand i sin stora hand och sa... Hej, jag heter Jocke. Vad fan är det? En bög? Ska vi skita i? Förresten går han i din skola. Gör du det ludret? Du, jag ska säga dig. Om jag ser dig en enda gång med den jäveln så lovar jag att jag ska sparka upp hans vidriga jävla råttpitt upp i truten. Om ni träffas skulle han bara spöa dig. Du, vad fan säger du? Jag lovar. Det är det fan och fel på. Mangamma. Vadå då? Då var det då. Ja. Hey, kom ihåg nu vad jag sagt om den här jävla skitungen.
sex i syrrören har. Va? Jag menar inte... Vad då menar? Sätt på honom om du vill. Bättre än den här jävla Jocke i alla fall. Är det här dina kompisar? Vad är det frågan om? Du, att ta hand om din dotter, för hon är på väg att bli en jävla slampa. In i helvete håller du på med? Jag var inne i helvete håller du på med själv? Såg du inte att det lyste en röd lampa där ute? Är det du som är studielektor här? Ja, visst är det. Ja, det är jag som är far till Gusten Eriksson. Jaha. Jag kräver helt enkelt att Joakim Wanås och Ray Lopez att de utesluts från undervisningen. Jag flöjt dem ur min sons klass. Du, på den här skolan så har vi en viss moral. Kolla här. Inbrott och skadegörelse. Misshandel. 1, 2, 3 gånger. Inbrott igen. Snatteri. Ett oräkneligt antal gånger. Hot mot tjänsteman. Du, vad har du fått det här ifrån? Det här är ju sekretessbelagt material ifrån SOS. Var har du fått det ifrån? Det har du inte med att göra. Men låt mig säga så här. Jag har en hel del kontakter. Den andra, han har ju ingen målsman överhuvudtaget. Han har SOS. Jag tycker det är för jävligt att såna här lösdrivare ska få vistas i samma skolklass som skötsamma ungdomar. Din egen son då? Ja. Han röker ju hasch. Det var det jävligaste. Försöker du lägga skulden på min son? Ni tvingar ju honom att umgås med sån här drägg. Nu, om jag vore som du, så skulle jag ta det lugnt med sådana här dokument. Ett sekretessbrott är inte att leka med. Jag kommer inte att sky några som helst medel. Jag menar du med det? Jag råkar veta att du har en hel del smutsig byk som du kanske inte vill ha upp till allmän granskning. Vi är helt överens. Jag ska gå efter grävarna. Så går vi gemensamt till rektorn. Varsågod. Men vad i helvete håller du på med, Karl? Han blir ingen Karl, han är bög för fan. Håll käft på er skitungar. Jocke, Gurra, Andy och Ray. Ska ni till rektor nu? Ligger ni jävligt risigt till. Jag ber på mig, tänker du visa dig på. Få hit det, får jag. Vad håller ni på med? Vänta, jag ska bara lägga in en sak i skåpet. Alltså, vad har du där då? Får jag se? Får jag se vad du har i din väska? Vad är det med? Var det lugnt? Vadå? Får jag se vad du har i din väska? Varsågod, titta då. Vadå, bor du i skåpet eller? Vadå, vill du flytta in i jävla kebab eller? Kom igen nu då. Jo,
hockeyponken! Vad bra. Vad fan gör du här? Du är full som ett svin, säger inte det. Det är fan inte ditt problem. Aj, fan, jag skämtar bara. Jag skulle också behöva full. Jag hittar ju inte här. Åh, ge mamma en kram, Lägg av. Lägg av, morsan. Sluta äckla dig nu. En liten kram. Nej, men lägg av, du luktar! Jag har kallat till det här mötet med anledning av en rapport från ordningspolisen i samband med ett handgemäng på en tunnelbanestation i City. Och jag fann det alltså lämpligt att kalla vederbörande elever samt deras målsmän för att diskutera ordningsbetygen. Skitprat! Det här är typiska paragraf 12-ungar. Gustav, sätt dig. Titta bara. Min son säger att de här ligisterna tvingar honom att vara med på all jävla sakig. Det är en för svag ledning i den här skolan. Ja, men vi skulle ju diskutera problemet på det här mötet. Ja, som om det skulle hjälpa. Här räcker det inte med några jävla möten. Här är det handling som räknas. Antingen så relegeras de här ligisterna. Eller så använder jag mina kontakter på högre ort. Och då jävlar. Men lägg av nu va? Du, håll käft på dig din jävla orunge. Det här är väl för fan ingenting du blir. Vad säger du till min Tyst! Son? Din jävla myspråkare. Hem och född barn med dig. Vad är det? Ja, nej, men nu ska vi väl inte hetsa upp oss inte. Utan, vad jag vet jag du om att hetsa upp? Nej, han vet ingenting om det. Här är ingen skola. Det här är en anstalt. Vad är det mer då? Utbildning i kriminalitet. Det väsentliga i en sån här situation är ändå att man lyssnar på varandra. För att hur ska vi annars kunna lösa några konflikter om vi inte lyssnar? Jag efterlyser handling. Jag tycker att du ska lyssna på mig. Men låt mig nu har vi lyssnat på er väldigt länge. Nu har vi faktiskt lyssnat på er ganska länge. I sådana här situationer. Jag efterlyser handling. Man ska lyssna på varandra. Ja visst kommer man det. Det är väl ändå det grundläggande när det gäller konflikter av den här sorten. Vad har mer om nu då? Det är spännande. Är det någonting att sätta på då? Kolla. Kom igen, är en action? Det där var inte mycket att höra på. Det är så jävla schysst ber här, så jag lovar det. Jag har checkat till festen ikväll, så nu är det lugnt. En jävla fest. Det är ju stort jävla party ikväll. Så ska vi? Ja, jag ska dit. Ja. Och? Det var helt okej, alltså. Var har du fått det ifrån? För att det är världens tyngsta snubbe, jag lovar det. Så det är min kontakt. Och dessutom så vet han ett klädlager som vi kan plocka bara när vi vill. Som var helt olarmat. Jag drar. Det är så jäkla rökigt här inne. Men du, hälsa morsan. Ja, visst. Vad är det för kläder då? Jävla schyssta kläder. Den jävla sportgrossist. Fattar du vad han har? Nike Champion. Ligger i stan. Va? Ligger i stan. Shh. Vad fan gör han på damernas? Jag visste inte att han var intresserad av hålkänd. Är det bögkänd? Vad fan? Ärligt talat. Vilken jävla dårar alltså. En riksbög. Vilken jävla äckel alltså. Vad är det? Vänta. Vad är det nu? Shh, tyst. Vad är det? Tyst. Nej men lägg av, vad äcklar du. Ta bort den. Fy fan. Vänta lite bara. Jag ska bara pissa snart. Fan, vad är det äcklig skit som gäller. Hej, kom igen. Hej. Jag kommer! Jag kommer!
the corner, cake was banned. Couldn't buy a pack of gum between us and the installment plan. Now we could always buy some hip to do, but hip just don't work that way, you know it's true. Whitey brain, hey, let's comprise. We like your chime, I'm sitting by your side. Me and Shorty, locked in the back. Whitey got heavy, butt up the Mac, I'm cracking track. Trouble roll, speeding five in the fast lane. Nej, för fan, ta det inte lugnt alltså. Ska ni slå ihjäl varandra nu så drar vi sen. Det är bra, Andy, det är bra. Jag gillar dina pareringar med näsbenet. Ärligt talat, du kan ta det lite lugnt. Vadå, är det okej, okay, Angel? Ja, det är lugnt, det är bra. Jag drar och byter om. Fan, grabbar, kommer ni ihåg när jag knockade Tyson? Va? Gurra kommer in, publiken helt spänd. Tyson bara aldrig sett någon så skraj. Och fram, så bara kick! Oh! Har du någon cash, vänner, fitta? Fram och krösarna så knullar dig. Din morsa också. Nu hade du tur, fitta. Nästa gång skär jag halsen av dig, fattar du det, ha? Den där mörkare saken. Vad är du kåt eller? Vad då för sak? Om du vet, Tomar, om det är schysst där. Var är Andy någonstans? Ja, det vill byta blöjor eller något. Jag spör skit i den här jäveln, alltså. Nej, vad fan, lägg av gillar med dem, det är lugnt. Det är bra om de här förresten, jag har hört att bularna är på väg in. Vi behöver för fan inte dem, Tia. Men jag ser inte Andy, han kunde hjälpa oss. Du, jag har hört att han är på väg hit. Och rescue. Nej, vad bor du nu för tiden? Vad fan? Av jävla bög, jävla. Hey, Mike. Va? Kom igen! Ser du inte, hon står och väntar på att du ska komma dit och sätta på henne. Fan, du har ingen humor, Jocke. Fan, tror du? Är du Murphy? Nej, Eddie Murphy heter han. Tror du inte jag vet det? Hörru, vi ses aldrig mer. Nej. Hej på dig. Hej. Hur är det? Bra. Fan, kul att se dig alltså. Detsamma. Vill du inte pröva på att dansa? Nej, jag har inte tid.
Förresten så är det ingen bra dansgård här heller. Förresten, har du sett poolen där uppe? Nej. Har du inte sett den? Nej. Du måste åka upp och kolla. Det är råschysst. Nej, hon kan vänta. Kom igen. Här finns det ingen bubbelpool. Nej, det gör det inte. Där ser man. Bara en liten skit i soffa. Kom och sätt dig då. Kom nu. Tack för senast. Är det tunnelbanan? Mm. Nej, det var inget. Inte? Nej, fan då. Jävla skinnuno fick i alla fall de där jävlarna. Vad modde du var? Vad du visste? Fan, sånt som händer. Huvudsaken att vi klarar oss. Eller hur? Himla tur vi hade. Kunde ha varit vi som låg där under. Uff. Undrar hur gick för den här killen? Som du påkör. Obehagligt. Ja, verkligen. Klockan där nere. Så här ligger ni uppe, jävla egoister. Har du blivit utan eller? Då tror jag att du får någonting ikväll eller tönt. Fan vad kanksar du. Hon är alltid så där. Skit i handen, vad fan är det då? Yes! Du har fått fåglar en jävel! Jag hör inte mer! Jag hör inte mer! Höger hand då! Fixa mig för fan! Höger hand! Jag är oskyldig, jag är oskyldig! Höger hand! Höger hand! Fix höger hand! Säg inte mig för fåglar! Jag har inte mer än ett fint! Förlåt! Jag litar på dig. Fattar du det? Ett ligistmord har inträffat i City. Offret, värstingen Andreas Johansson, var 17 år gammal och tros ha deltagit i en ligauppgörelse under lördagsnatten. Hans döda kropp hittades mitt i körbanan på en trafikerad gata i centrum. Polisen har lagt ner utredningen på grund av bristande resurser. Vilken jävla skit! Skriv vilka jävla kukjävel som hittar på sånt där. Han var ingen jävla ligist. Helvete. Jag kan inte fatta att han är död ens. Alltså. Jocke, studierektorn har tafsat på Petra. Vad säger du? Det var jätteäckligt. Han trängde in min städskrubb och så. Hej. Petra, kom så ska vi talas vid. Ska vi ordna upp det här, förstår du? Va? Vad då ordna upp det här? Du, det här är ingenting som du begriper dig på. Vad du inte begriper mig på? Oh, det här har jag väntat på länge. Nu ligger du riktigt jävla illa till. Thank you.
Vilken jävla bil. Skyltdocka för fan. Fan, öppig grej. Det här är ju inte vad han sa. Jävla kärnklever oss. Stopp där! Vad i helvete håller du på med? Upp mot sängen! Se på dem handfängsel! Ta det lugnt! Och kom igen, vi drar när bängen kommer. Kom igen. Och kom igen, vi taggar fort när bängen kommer. Vi gör så här istället. Det var inte mycket ni hade att komma med. Kom, kom, kolla. Nej, men vad söta ni är. Final i 58 till 62 kilo juniorer. I rött så har vi Ray Lopez och i blått så har vi Joakim Wano. Kunnas i målet mot Joakim Wanås. Född 75-04-10-02-33 med bostadsadress Skruvvägen 32 i Tomteja. Och Ray Lopez, född 75-10-16-37-91. Bostad ej känd. Nämnden har funnit Wanås skyldig till grov stöld i 8 kapitel 4 paragrafen i brottsbalken, vilket var något. Mår du? Och så stannar du! Horunge! Mamma! Om jag jävla knästar inte så ska jag slå ihjäl dem, Charlie! Fattar du? Är således fängelse 1 år och 6 månader. Den tid på 28 dagar som Jävel, äntligen har jag fått tag på din lilla råtta! Vad har han gjort? Han har giddrat med min polare. Nej, men det är fel kille där. Jag känner honom. Vadå fel kille? Nej, men dra nu. Dra! Ibland har man tur, grabben. Hur länge har ni känt varandra? Ja, men var har du träffat honom? Ute. Ute? Ja, ja, men det är väl inget svar. Så du borde ju gå ut och träffa någon annan. Det finns ingen annan. Men lilla gumman. Du.
måste finnas någon annan. Du. Två, Pedro. Två, tre. Vad lirar ni? Kom igen, för. Kan man vara med? Ja, visst kan du vara med. När hon är lirat. Ja, det är okej för mig, alltså. Tycker du? Kör då. Ruter. Vad sitter du här för då? Stöld, våld mot tjänsteman, misshandel, lite sån här skit. Saker. Ni då? Nej, jag sket i lumpen. Fick 4 månader för det. Lägg av, bara för det. Så är det. Ordning och reda. Kåken på fredag. Det är nästan som man skulle kunna bli kriminell. Du då? Jobbar här. Narkotikaspan. Jag tänkte knäcka en medinligen från Säffle. Ja, det lät skönt. Gör det. Vi ska vara hjärtligt välkomna till den Lamoansson TV. Pappa Ranzi, applåder! Nu har ni en kvinna. Och som vanligt är den jättetrevliga, snygga, sliskiga programledare DJ Rob! Vi har kommit fram till den punkt där vi kallar tävling och, ursäkta, jag var på plattan och hittade 2 size. Size, vet ni vad det betyder? Tjejer och även storlek på skor kan det heta och på byxor. Kan det heta? Jag vet inte varför jag sa. Mina damer och herrar, Helene och Marcella, en jätteapplåd! 2 size som... Vad fan, det är Helene! Det är min tjej! Latcho Gaia, vad är det, bror? Du var bög. Ja, vad gör du? Du går i skolan eller på fritids? Nej, jag går i nian. Ett skratt vill jag ha då! Tack för det! Alltid lika roligt, DJ Rob. Helene, som extra knäcker på Tabu. Precis, publiken är alltid med här i Paparazzi TV. Vi har kommit fram till den punkten vi kallar tävling med stort T. Marcella, jag tänker fråga dig så här. Om en kille sticker handen under kjolen på dig, vad gör du då? Ta bort den såklart. Får vi ett bu också då? Tackar! Vad fan håller de på med? Om man utan förvarning, för nu blir jag lite nervös. Utan förvarning kysser dig på munnen. Vad gör du då? Jag räknar det 5, 4, 3, 2. En applåd för mig! Vad fan, stäng av. Är du dum i huvudet? Ska vi en spöa våldtäktsmannen? Vadå? Spöa våldtäktsmannen, du kanske gillar sådana, eller? Skulle du inte tro det? Bra, häng på här då. Men lockan då! Hur känns det? Känns det bra? Jävla extra jävla! Slå på! Förstår du? Jag sa ingenting till mamma att jag skulle hit. Det är lika bra, alltså. Det här är min tjej, Helene. Oj, Jocke. Har du en cig? Nej, jag har ingen cig. Köp själv. Tony var namnet. Lägg det på minnet. Ja, vi sätter oss.
Hur är det med dig? Jag har saknat dig. Ja. Ray hälsar så jättemycket. De kommer att hämta dig sen. Jaha. Jaha, vadå? Är du ledsen? Jag såg en hora på tv. Va? Du, jag såg dig sitta och hångla på tv. Ja. Jag sitter här inlåst på kåken och du springer och horar runt med massa typer från tv. Hur fan tror du det känns? Det var inte alls så, det var ju programledaren. Du beter dig som ett jävla luder, vet du det? Bara ett misstag. Det är ett jävla misstag att du kom hit överhuvudtaget. Du kan dra härifrån istället. Jag behöver inte dig, förstår du? Men jag kan förklara... Men du går bort det, fattar du? Men det var ju inte alls så. Skål. Skål. Och vad två nu? Du måste få träffa en polare till mig alltså. Ja så. Han är så jävla bra alltså. Ja visst. Vi kollar på honom. Okej. Vi kollar upp till stubben. Han glömmer inte bort det. Nej, alltså. För fan. Jag lovar. Kom ihåg det. Ja, för fan, visst. Så glömmer inte jag. Så. Ta nu. Så, det är bra. Kör på bara. Ta mer. Ta lite till. Så, bra. Bra. Här ska jag få kolla på grejer, tror jag. Kolla. Schysst va, Anki. Schysst bröd. Här är knulliga skitan som sprack. Jag tog en sån där skäggbiffen på honom. Va? Jag tog en sån där skäggbiffen på honom. Hör du Lisa, alltså helt okej alltså. Jävligt. Luktar för jävligt i fittan bara. Peck. Har säkert inte tvättat sig på ett år. Det är schysst. Uff. Mm. Vilken jävla ossi. Råschysst ossi. Jag köpte upp dem av en Sigge, sen sköt vi fiskmåsa med den. Snacka om fjäderregn. En sån skulle man ha alltså. Vad skulle det vara? Vet om du håller till mig kan du få 1000 sådana där. Vi har mycket framför oss, du och jag. Okej? Okay. Ja, för fan. Okej. Det var ett tag sedan. Kul att se det. Jag ser inte sliten ut, hoppas jag. Nej, fan, gått upp i vitt lite. Ja, du då? Ja. Jag grejer den här bilen. Ja, men det behövs inte. Det är en annan polare här också.
Ja, men där var ju Foss och inte Storm ju. Tja, Tony. Läget? Tja, Jocke. Okej. Det här är en polare till mig, Ray. Och vem har skiter på dig då? Jävla idiot. Ja, nu stammar jag inget illa. Ja, det är lugnt. Kom igen. Vi taggar. Det var väl lite onödigt. Mm. Han är en bra kille, jag lovar det. Du, det är ju också så. Jävla biljövel! Fan, hon är bra med. Vi tar den här istället. Into day to my dismay, I feel the heat of the action. I fill my world with illusions, a strong distraction. It seems I'm losing my traction. My mind is caught in a whirlwind. I'm taking a break and I'm making a move in a mountain that will crumble to my feet, and all confusion will cease. But yo, I won't rest in peace. Tusen spänn grammet.
Bra kund, det vet du. Hallå, pris, fattar du? Jag har inga cash på mig. Kan jag krita dig? Är det okej? Okay? Visst, 1,5. Ja, 1,5. Okej. Okay. Få it i det då. Okej, okay, 1,5. 1,5. Jävla ass, vad fan. Ska du snacka med henne då? Med vem? Med vem? Med din brud såklart, hon är här. Ja, hon har gjort bort sig, har sagt. Den jävla horan. Nej, det var inte så jävla farligt. Inte så jävla farligt. Och fan, nästan alltså, knullar ju tv med den där snubben. Den där bögen, what? Jag svär, jag ska klippa honom när jag ser den. Han luffar ju här ikväll. Han är ju här med skit i han nu fan. Han är kolatorsk, han köpte ett G av mig. Jag känner honom, han är helt borta. Kolla här istället, pojke. Värsta grejerna. Peruansk det där. Hola, monsieur. Men vadå, är det starkt? Jag har inte testat cola förut. Skojar du? Fan, vad är det för jävla färskning du har aldrig testat? Vadå färskning? Jag undrar om man ska ta så jävla mycket på en gång. Vad det är fråga? Vad fan gör du? Du tar ju min lina också. Jag skit i det. Fan, så lever du längre. Jävla idiot alltså. Fan, tror du? Fan, är med honom? Vi har snedtänningar. Ja, det är klart han lackar ur när du stressar han sådär. Ja, sån här jävel kan man inte jobba med, fan. Ja, jag har fan vuxit upp med honom. Han är lugn, okej? Okay? Vadå lugn och lugn? Fan, du, det här är stora prylar på gång. Jag har snackat om den här dealen som jag snackar om. Fattar du? Du bigga pengar, alltså. Jag kan fan inte jobba med något jävla psykfall. Fattar du? Det är för risky. Han är lugn, sa jag. Okej? Okay? Där står den där jävla horan. Vadå? Kom igen. Vad tror du? Fitta! Vad gör du? Vad är det med dig?
sitter och tänker på någonting. Handlar om mig? Har du legat med den där snubben? Säg bara om du har legat med en eller inte. Jag blir så jävla sned när jag tänker på det hela tiden. Alltså. Jag vill bara vara med dig. Ingen annan. Lovar du? Lovar. Att du aldrig håller på sådär igen? Mm. Säkert? Säkert. Bara träffa en snubbe. Vi syns där inne sen. Tjena, Tommy. Tja. Din business går bra, har jag hört. Synd att klaga. Bor du själv då? Den där har jag köpt åt dig. Känner väl Tamir? Pakistanier som är min återförsäljare. Ja. Han har fuckat upp ordentligt. Han är skyldig med 40 000. Jag tänkte att jag skulle ge honom en liten varning. Visst, 40 000 är ju småpengar. Men jag skyller dig en tjänst så... Ska vi nog fixa så? Jag har en annan deal på gång. Jag tänkte du och jag skulle göra. Den tar vi sen. Bara säga till. Okej. Thank you.
Hallå, Kågar. Uff, kolla den bruden där borta. Henne ska jag ha. Ja! Yeah! Hallå, Mike. Den bruden där borta. Ja, ingår hon i dealen? Du här då? Jag skulle hälsa dig från Mike. Mike? Mike. Han är rolig. Vad sa han då? Han hade en ståplats till det. En ståplats? Ah, du menar en derby? Ah, ja. Kul snubbe. Vad fan håller du på med? Kom. Du skyller Mike 40 000. Aj!
Ska du betala? Va? Betala då. Fan, det är bra! Jocke, schysst! Spö den där jäveln! Spö på den där jäveln! Spö på den där jäveln! Det är den jävla pittan som står där! Ge dem till mig istället! Vad ska jag ge dem till dig? Ge dem till mig! Du får betala ränta som alla andra, fattar du? Stifta dig på! Fan, grabbar. Skönt att se! Fan! Long time no see, liksom. Men fan, är det där stinker, Pankin? Dilla hårs. Dilla hårs, fattar du? Mycket stålar in, alltså. Jag ska behöva hjälp med dig. Just det. Den där jävla porrsnoven, alltså. Han skyller mig 20 lax. Du skulle kunna hjälpa mig, liksom. Va? Ja, då vill jag säga att du kan fixa en riktig jävla chockbånger. Vad en stor fräs som du kör rakt in. Ren action ska du ha hela tiden. Slocknar den får du runka upp den fort som fan. Och sen slickar den så att den går upp i brygga. Okej? Okay? Ja, du är klar. Du kan gå. Vad ska vi göra satsen då? Okej, nu bänger man. Nu lägger du fram mina cashbain innan det knasar. Då ska du komma hit och spela häftig med dina nya flashiga polare, va? Vadå? Det blir inga stora till dig, jag har ju sett. Du har gjort bort det. Vadå? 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 Så ge han pengar där på halsen. Och vem är du, alltså? Din jävla lodgar, alltså. Fy fan! Fram med deg i jävla balla. Det är jävla balla i ryggen. Jävla lodgar, du har fan. Fram med fattar du ska plugga i line krysset, fattar du? Fram då! Fram! Din jävla torsk, liksom. Dismay. I feel the heat of the action. I fill my world with illusions. A strong distraction. It seems I'm losing my traction. My mind is caught in a whirlwind. I'm taking a break and I'm making a move and I'm out. Mamma! Vem är det? Det är jag. Är det du, Helene? Vad roligt. Är du ensam? Det är jag och Jocke. Lilla gumman, vad roligt. Men varför har du inte hört av dig? Förstår du inte att jag var orolig, va? Hej. Står du till? Jo, tack. Det är bra. Ja, kom in. Ni får ursäkta om jag är så här försiktig, men... Det kommer så många konstiga typer hit, ja, det är väl... Magnus kompisar alltihop, men de är så konstiga, tycker jag. Jag borde polisanmäla dig. Nej, men en sån fin väst. Var har du fått den ifrån? Ta Jocke. Har du? Och så kostar en förmögenhet, va? Nej, men, och halsband. Gud, vad fint. Det kan inte heller, va? Du, var har du varit? Du har inte hört av dig på 2 veckor. Jag var så orolig. Vi har varit hälsa på några vänner till Jocke. Har du? Men du, ja, vad trevligt eller vad fint det låter. Men du måste ha ett bra jobb, va? Fint jobb. Han är konsult. Mm-hmm. Vadå? Lite kaffe, va? Tack. Det har gått bra för dig. Man kan inte klaga.
Nej. Magnus? Är det du? Magnus? Ja, ja. Vad fan gör de här? Men vad har du gjort? Vad är det? Vad har du gjort med kläderna? Vad ser det inte klok ut? Du, käften på det. Morsan, har du 500 jag kan få låna ut av dig? Nej, inte nu du. Ja, det kan jag faktiskt inte. Du är förresten skyldig mig redan. Sluta! Truta på dig. Mamma, snälla. Snälla. Du får tillbaka på fredag, jag lovar. Nej, jag kan faktiskt inte nu. Ta den här också. Jag kan köpa lite nya kläder. Vad fan ska vi böckerna till då du? En jävla pundare, torkar arslet med dig. Och du rör inte mina böcker, fattar du det? Du låter dem här bara, du rör inte dem! Ta bort dina jävla pengar! Ja, ja, visst. Vad fan är det med det? Men lägg av och giddra nu, fan. Alltså, jag skulle snacka med dig om cashen. Hur räknar du egentligen? Ja? Du tar ju för fan hälften av allt vi tar in. Vi ska ju fan dela lika, eller hur? Skitsnack. Det är mina jobb allting. Nej, ni bara hänger med. Men om du så du ser, för att du skaffa någon jävla backup, förstår du? Ja? Jag vill ha min tredjedel av första jobbet, sen drar jag mig ur den här jävla skiten. Tony. Det är klart vi delar lika, eller hur? Ja, men det är väl självklart att vi delar lika. Ja, du hör ju vad han säger det. Men vi har ju för fan haft lite utgifter på sista tiden, det vet ni ju. Men vi har ju en deal på gång, fan. Det fixas här. Vadå för jävla utgifter? Jag vill ha min jävla cash nu, fattar du? Jävla idiot, fan. Hallå? Hej. Det är Helene. Ja, tjena. Du, Ray. Skulle du kunna göra mig en jättetjänst idag? Schysstast. Se till att Jocke kommer till Galaxy ikväll. Det är jätteviktigt. Vi kommer. Men säg ingenting till honom. Okej. Okay. Bra. Tack. Hej. Uff, vad den slog. Ta en hårsmack efteråt bara så du är back in shape. Exportbrudarna. Exkort heter det. Men skit i det!
In med brudarna. Stäng dörren. Om vi inte lägger av nu så drar vi härifrån direkt. Vi ska ha våra cash ändå. Stäng dörren istället. Om vi inte lägger av nu så drar jag. Jag ska ha mina pengar ändå. Nej, hej Gurra, hur är du? Tja, fan har du tagit den här jävla plugghästen? Fan vad det ser ut. Vadå ser det ut? Nej, det blod. Fan har du börjat skjuta också? Vad fan håller du på med? Vadå börjat skjuta? Vad fan är det med dig? Vad fan, du ser ju vidrig. Vadå ser vidrig ut, jävla subba? Vad är för jävla fitta? Vem är det som har dragit hit de här? Fan, fan, Jocke, idag, nu... Tror jag kommer gilla det? Ja, det är klart. Jag kommer tycka om det. Du är jättefin. Nej, nej. Varför pinsam med det? Tycker du inte? Nej, verkligen inte. För du frågar fel person. Nej, men jag hoppas. Ja, det kan jag tycka om. Det är han här för det. Han kommer. Jag har sagt till dig att han ska komma. Ah! Nej, det går bra. Bra. Det är kul. Fikonrumpa! Ha? Ser du själv jävla dåligt? Du har lite rost i trumpeten så du kan ju stoppa ner huvudet och brallan och gå där. Se! Skit i ner! Vad har gjort det?
jävla hopra! Du får vara med på såna här modelltävlingar och umgås med lite mognare killar, som jag. Vi kanske skulle gå ut en kväll. Jag skulle inte tro det. Ja, men här kan du inte stå. Häng med så du gör på en drink. Jag måste bara ta bort den här färgen först. Visst. Ses om 5 minuter. Någon som har braja. Vadå braja? Håll ordning på det här för fan. Håll ordning på din jävla knarkade och polare. Jag kör, kom igen. Det är ett jävla psykfall för fan. Kolla på vägen, gurra, för helvete. Tjejer, va? Nu ska det bli super av. Helene, du kom till Helene. Va? En liten rackebajsare. En juice. Ja, och du då? Hopplips. Tack, farbror. Är ni svartnade? Ja, är ni svartnade? Men ni blir aldrig några modeller, den saken är klar. Benke, ja. 4 i svartnade och en 75 Explorer för mig, Benke. Okej. Okay. Vad fan, det var en jävla ordet som fick med pistolen, dumma jävla! Håll käften, för det är era jävla färskningar som ser till att det blir så här. Kör för fan! Kör för fan! Jävla knarkar, helvete, kör! Håll ordet på vägen för fan! Stopp på efter dem, men kör då! Kör! Kör! Kom igen! Kör bara nu för fan! Är du skraj, vad fan är det? Starkare fan! Snuter ju efter oss, fan! Nej, ta det lugnt och du skrajer, vad fan är med det? Håll ordning på ditt jävla ljudet, du är brunt för fan! Det är för fan hon som ser till att du sitter där! Kör då! Fan, det är jävla rondeller! Vad fan är snut jävel? Jag hör inte vad fan är de? Vad fan kör vi in här för? Ni återvändsgränd, vad fan? Gurra, ta det lugnt, vad gör du? Vad fan gör du? Kan inte köra ut på spåret? Come to me.
Kom, gumman, du ser så trött. Här får du lite vatten så blir du piggare sen. Så, nu känns det väl, mycket bättre. Känns det lite bättre. Gurra, är du död? Gurra! Ja. Skit i den där jävla knarkade. Fan, vi måste iväg. Gurra! Men fattar du, ska iväg härifrån, fan! Om du pushar för hårt, han kunde ju fan ha levt. Skit i honom för fan, det var en vanlig jävla hårsen. Jag skulle torskat ändå. Jävla hårsen, du växte fan upp till sen. Ja, ja, min jävla katt. Hallå, man källa. Det är Helene. Det är jävla skit alltså. Vad fan då, mitt i natten? Det är för fan ditt. Helena, försvinner för fan. Det är brott, du ska iväg. Här, fan. Ta ett par roppar för fan. Kom igen. Fan, Helena försvinner. Ja, ja, ja. Bra, men ta ett par roppar där och kom igen för fan. Vi har bråttom nu. Måste dra för fan. Vi ska hämta här bilen. Vi ska vara där med en halvtimme. Vi ska göra här dealen för fan. Då drar vi till Galaxy och hämtar den. Skärpt, vi kan inte till Galaxy. Snut kommer ju fan vara där alltså. Kom då för fan, vi har bråttom. Kom då. Det skrajar, vad fan är det? Det kommer. Fan, det är det jävla psykfallet. Hur fan kan du lita på honom? Helt fel. Han ser fan nojig ut. Vi går ut alla istället. Nej, men vänta där. Jag delar med honom förr, det är inga problem. Sätt kvar bilen, det är mycket bättre. Det är bättre att jag går upp själv. Oj, jag säger bara det. Nej, det här ser inte bra ut, alltså. Det här ser inte bra ut. Tja. Okej. Har du koxat med det? Nej. Vadå nej? Vad är för jävla strul? Du vill att säga i vårat våld så skulle vi vilja ha lite mer betalt. Eller istället för 200 000 för ett halvt kilo så skulle vi vilja ha 200 000 per hektar. Aldrig. Aldrig att vi gör en sån deal. Som sagt, ingen kola, ingen deal. Fattar det? Helene.
Det är Jockes lilla fitta. Men det fitta väl jag i. Det är en blåsning, jag lovar att det är en blåsning just. Man blåser oss, vi jävlar oss. Visst. Vi kanske kan göra en deal, du och jag. Men i så fall så stannar det bara dig och mig emellan, fattar du det? Jag måste fixa några grejer. Jag ringer dig sen, okej? Okay? Tja. Kollat någonstans då? Nej, han hade inte allt nu. Vi ska vänta en vecka. Vadå vänta en vecka? Han hade inte allt nu. Vi ska, måste väl ha våra grejer, eller hur? Självklart, men vi får vänta en vecka. Det är lugnt, fattar du? Ja, det hoppas jag verkligen alltså. Det är lugnt. Pojke, kom igen. Jag är så trött på den här skiten, fattar du? Ja. Han gör det. Varför lägger du inte av då? Vadå? Vadå, är du fitta eller vad är det? Ja. Jävla skitliv lever alltså. Kolla på oss. Sitta som två äckla jävla pundar alltså. Jag är trött på den jävla skiten alltså. Hör inte hur det låter. Det är bara någon jävla cirkel alltså. Ja, då du ändå aldrig varit en riktig polare. Nej, jag pallar inte. Jag tar mur. Jag drar mur när jävla skit. Okej, dra. Dra. Då ska jag skära kuken av, fattar du? Ska du hjälpa mig att hämta henne? Jag säger ju att jag varit blåst. Jag vet precis vad han håller på med. Mike och Tony ska blåsa er också.
Mark vill ha stålar för Helene. Tony vill ha Helene. Vad fan, du vet ju själv. Vet du var ni är någonstans? De är på väg till den här koladilen. Jag vet vart. Ni dealar själva nu. Ett ögonblick, du. Vänta nu. Va? Du! Så! Så. Vem är det som har power nu då? Yeah.